Från Stevos källare till bilen mot Stockholm. Extreme Sounds. Får man åka med? Enhälligt och... Hej Dennis! Hej! Hej alla! Hej, hej, hej! Hej kameran med! Snyggt lirat igår, ja, tack! Jag hann ju fan inte säga det igår. Stiligt jobbat! Ska vi sitta så här mysigt? Fan vad trångt! Min rygg kommer ju... Ja, det är vi som har fina ryggar ju. Jaha! Stockholm Extreme Sounds. Ägg och baconmacka. Det kommer bli en härlig resa till Stockholm. Smatterbandet. Circle K i Blattnixle brukar jag alltid säga. Det är det ju inte. Men... skulle det kunna vara lika gärna som något annat. Det finns alltid någon som sitter och tänker så här: nej, det är inte alls, det ligger ju där. Nej, vi kör vi mot Stockholm. Ja. Jag vet att jag var här. Det är så jävla kallt så jag får... Jag kan inte skriva sms när jag åker bil. Jag tror att det är precis dit vi ska. Jag tror att det är precis lite längre. Jag får sänka nu när det är diet. Kom lite ägg och bäck. Videon blir... Det är ju till och med motorna pojkarna. Är det så här? Här inne är det vi skulle idag. Ja. I 20. Jo, men det är motorna pojkar. Ja, Hugo. Va? Vi gör en turning, bara ställa mig. Ja, vänta, de var ju med här. Det finns mycket att prova. Nej, men låt dem vara. Det var det, va? Det var det bra. Ta en sväng hit. Tja. Husfru. Ja. Ska vi dra? Ja. Ah, ja. Tackar. Vi börjar väl smäcka upp några sådana då. Ja, ha lugnet före stormen. Hej.
Fyra veckor gammal. Men inget kaffe har vi inte. Emil, nu slipper du vara med. Jag filmar lite på hotellrummet här. Eller vill du berätta vad du gör? Du sitter på Facebook. Ja, alltså de här utsikterna vi har med det här bandet när vi är ute och lirar. Förra gången hade vi havsutsikt, nu har vi liksom sån här fjällvärld här ute. Ja, alltså man behöver nästan se. Och sen den här tågrälsen som gör att tåget skrapar mot väggen när det kör förbi. Det är så fett. Så långt till centralstationen och så långt till gigstället. Helt perfekt. Mikro. Det ska ju vara på medium. Ja, just det. Så den inte drar så mycket. Minibaren är soft i alla fall. Det är bra drag i den. Vilken jävla gubbe. Det är bra. Och sist använde jackan. Eller den fickan i jackan. Fan. Den har ju inte blivit tvättad sen dess helt uppenbart eftersom den inte är helt förstörd. Jag har tvättat den i jackan. Death Metal Legends. Tjabba! Det här är alltså vårt backstage show. Och där har vi motorn. Ja, just det. Där måste vi ju... Är inte de från Uttala? Nej, vi är. Börne. Där finns det en snubbe som heter Börne. I det bandet. Och han känner dig? Jag har ingen aning. Sa han till min kompis. Alla känner mig. Jag tror. Okej. Det är jag. Vad är du? Jag skrev... Jag sa det till... 43 års gubbe. Hur gammal blir Quarton? Vad fan är gammal? Vad ska vi ha? Det är så mörkt här. Filmar jag bara mixtannet, det är inte det jag bryr mig.
Tack så i helvete.
för i helvete.